Jag heter Andreas Nyman. Jag är Victoria Forsberg. Och vi har byggt vårt hus här i Småböndes. Här är en tvåplansmodell, ett stort hus och en stor familj. Och vi vill ha en stor terrass med mycket pelare fram på huset. Och så vi valde en Victoria-modell och det passar perfekt åt oss. Och vi valde i samarbete med det huset. Men var det viktigt att själv få delta i byggarbetet? Vi hade färdig en tomt och vi visste ungefär vilken typ av hus vi ville ha. Så vi var ihop med planerare på det hus och vilket genom det med vilka lösningar som var möjligt att förverkliga. Vi var i kontakt med flera olika husbolag, men vi tyckte att det hus hade ett grönt anpassbart alternativ och vi fick skräddarsy den lösning som passade oss. Ett sen bra till företag från förr, för jag själv några gånger tid har varit där i arbetet, så jag vet hur bra den blir karativ och golvet där arbetet sett. Så det var ett bra förtroende för det huset. 2012 på sommaren då började vi med grundarbete. På hösten så anlände stugopaketet. Monteringen gick bra, vi hade erfaren byggare som var med och monterade upp väggelementet. Och följande dag då monterade vi taket som vi hade förberett på förhand. Och vi hade lagat färdig en meter på backa och så lyfte vi upp med lyftkranen. Och tredje dagen så hade vi monterat plåttaket och allt plåtdetaljer var färdigt, så det var bara för regnet i komma. Jag vill ha ett stort kök med mycket bänkytorna. Och vi har också en stor köksö med en stenyto som är jättebra att man ska baka. I hjälpköket så har vi också ganska bra rymme och mycket skåp. Och jättebra, vi har tre barn som har jättemycket kläder och skor. Och vi använder här ingång egentligen till vardags. Vi lagar en ektrappa. Och då har vi bastu och duschrymme på skolan, vilket gör att vi får mer utrymme på bottenplanen.